All elektrifiering överallt, i alla lägen behöver koppar. Det är 25 miljoner ton ungefär i världen koppar som, med, som många tror ska dubblas då på 15 år. Och sånt där. Och det blir 25 miljoner ton. Och då kan man tänka sig att En it gruva som som vi har som är den näst största, den största koppargruvan i Europa den gör 100 000 ton per år, Det vill säga att du behöver 250 såna gruvor nya i världen. Och Det förstår ju alla att det, det går inte så fort. De varken finns eller finns tillstånd eller svårt att bygga på. Så jag tror ju när vi sitter här om, om 20-30 år tillbaka så är det koppar som folk kommer uppleva har varit det största problemet.